Marie, det här med medicinsk koma, vad innebär det för något? Medicinsk koma innebär att man ger läkemedel för att sänka aktiviteten i hjärnan och för att kunna sänka trycket i hjärnan. För att hjärnan ska få vila så mycket som möjligt och återhämta sig. Och när man då väljer att använda sig av detta i och med en operation, är det då för att hjärnan inte ska bli belastad för mycket? Ja, det kan man säga. Mm. Vad kan det få för konsekvenser med en medicinsk koma i efterhand? Den medicinska koman, jag känner egentligen inte till om det kan få några konsekvenser, utan det är ju för att skona hjärnan helt enkelt. Så att den, för att direkt efter traumat så blir ju svullnaden som mest de tre första dygnen. Och sen återhämtar kroppen vanligtvis det. Och då skonar man gärna genom att försätta den i personen i medicinsk koma. Mm. Och kritiskt de första dagarna, vad är det man oroar sig för då? Hjärnan är ju en känslig struktur och är känslig för tryck. Det som är viktigast här är ju att man har utrymt blödningen och därmed minskat trycket på hjärnan. Men man behöver då ha kontroll flera eller en tid framöver för att se att det inte tillstöter någon blödning igen. Och sen förhoppningsvis kommer ju hjärnan då att kunna expandera igen när den har varit komprimerad och att den kan återhämta sig igen då förhoppningsvis. Och det här med att man sen väcker någon från en medicinsk koma, gör man det eller förutsätter man att personen vaknar själv? Man väntar en tid tills man kan förvänta sig att kroppen ska kunna svara och kunna återhämta sig så mycket att man ska kunna bli väckbar. Och då kommer man att pröva att väcka patienten, alltså att man minskar på läkemedlen successivt för att se om personen vaknar.